Men vad är det som händer? Vad är det med dig? Jag ramlade nu, jag ramlade. Men vi bara lekte. Vi lekte ju, eller hur? Vi ska skicka hela jävla armgärde på. Åh, låt det blåsa! Jag tänkte de här och fan massa grejer och så jävla hosta! Bara rulla fram. Jag tar det till ställen bara drömma kan. En ängel från himlen, ja det undrar man. Kom igen och tunga fram. Vem kan stoppa mig när jag bara rullar fram? Jag tar det till ställen bara drömma kan. En ängel från himlen, ja det undrar man. Kom igen och tunga fram.